Zack Bekidi som avslutar där. Det är precis där man vill ha honom på planen. Högt uppe i och runt offensivt straffområde. Kujovic med fin aktion. Nyman sen till Sjölund som väggspelar sig framåt och Daniel Sjölund prövar skott. Via Öhman går bollen till Kalcic. Här är Kujovic som nickar i mål! Norrköping tar ledningen i Kalmar. Emir Kujovic. Och då gör han årets 14:e allsvenska mål. Ja, majestätiskt också som han är där i mitten. Lite längre än de andra. Och när inläggsspelet kommer så är Totte Nyman hyperfarlig, absolut. Men vassast av dem alla är ju naturligtvis Kujovic. Och här ser vi också ett Kalmar som lider för första gången egentligen av att Marcus Nilsson får utgå. Där hade han varit stor och stark och behövt ha. Men mycket, mycket vackert mål igen på det fina inlägget av Kalcic. Ja, det är ju ingen som har riktigt koll där på Kujovic. Agardius kommer upp i rygg, men han är ju lite för liten för den uppgiften. Han är smart också som börjar på